Vi vet ju av våra erfarenheter, men det har gjorts många undersökningar kring det här också, att man som chef, alltså oaktat bransch eller storlek och så vidare, kan känna sig både ensam och utelämnad i sin roll. Är det någonting som du personligen har upplevt också? Absolut. Och från tid till annan, det är ju på det sättet, om man sitter liksom högst uppe så måste man ju slå sig in. Det är ju inte det att alla kommer rusande och vill att man ska vara engagerad och med. Utan man måste ju liksom lite, ja det varierar ju lite, men man måste slå sig in. Och ibland känns det ju väldigt ensamt. Och man har ju dåliga dagar. Och då gäller det liksom att bryta. Åka hem och tala med barnen, gå ut med hunden, göra saker och ting, gå ut i skogen och skrika och träna eller vad det nu är. Jag tror man måste liksom få ut detta. Sen tror jag ju att alla ska ha en mentor. Det tror jag inte minst för dessa. Det kan vara något tema för någon gång, för att alla, och en mentor är ju egentligen någon du inte är beroende av och den är inte beroende av dig, utan en klok person som är intresserad av dig. Och det är gamla och unga, alla ska egentligen ha, det behöver inte vara samma mentor hela livet, men alla ska ha en mentor, och det är den ju man kan prata med när det är tungt. Och det har du haft? Ja. Ja. Spännande. Finns det någonting, ja, du har ju fattat mycket. Ja, framför allt så har jag varit mentor Ja. i säkert 30 år och Aha. hela tiden haft en 3-4 mentorskap rullande. Ja. Men du, finns det, alltså du har ju fattat mängder av tuffa beslut också genom åren, vet jag och gissar jag. Finns det något speciellt som du vill nämna som var extra tufft för dig som... Ja, utan tvekan var det ju hela krisen med Ericsson. Där företaget blödde stort när jag kom in. Och vi var alltså tvungna att dra ner de anställda från 110 000 till 45 000 på 2,5 år för att överleva. Du, vilka år var det här? Det borde jag ju veta, men... Vad sa du? När var det här nu? Det här var 2003. Just det. Och den perioden var otroligt jobbig. Mest för naturligtvis de som fick lämna. Men även aktieägare. Kom ihåg på kvällarna så ringde en norsk sjöman. Och som hade alla sina besparingar i Ericsson-aktier. Och försöka lugna honom och berätta vad vi gjorde och så vidare, men kunde ju inte garantera något. Men det var många samtal med bara med honom och många andra. Jag förstår. Det var jobbiga tider, men vi kom ju ut starkare än vad vi gick in och klarade krisen, och var mest förvånade över att vi kunde göra det utan allt för stora skador. Det var en tid där du både gick ut med hunden och pratade med barnen också. Ja, absolut. Och pratade med hustru och pratade med alla och så vidare. Det var många jobbiga dygn. Men du, bra, för på samma tema, alltså många utav de entreprenörer som vi har att göra med har ju inte ens en särskilt aktiv styrelse, om de ens har en styrelse, mer än formellt. Då har jag snappat upp hos dig, skaffa en mentor. Finns det ytterligare någonting du tänker att man kan göra? Ja, men jag tror att det är inte så dumt, eftersom du ändå måste ju ha en styrelse om du är ett aktiebolag. Och även om du själv sitter på alla posterna så kan det ju vara bra att hitta någon klok person, inte göra något stort av det och inte göra något konstigt med någon person som kan ha den rollen att lite hjälpa dig. Så man ska inte
underskatta detta att ha en styrelse, för då blir det också lite strukturerat. Men det ska ju vara någon person så att det inte blir byråkratiskt. Nej. Utan återigen en klok person som faktiskt förstår dig och kanske till och med kan hjälpa dig i svåra beslut. Mm. För det är ju också någonting det här med hur lång sikt man kan ha. Det vet vi också att en småföretagare har ju en sikt som sträcker sig kanske några veckor framåt på sin höjd. Och helt naturligt jämfört med när man tänker till exempel din tidiga Transcop eller något liknande. Då hade ni naturligtvis långsiktig liksom planering och kortsiktig, tänker jag. Ja, precis. Mm. Jag tog med det här. Man kan nog inte planera så otroligt mycket för dem, men man måste ha en vision. Ja. Det vill säga man måste ha en önskan att dit skulle jag vilja. Mm. Och för då riktar man in sig. Mm. Det kanske inte går att planera för hur det ska gå på 10 års sikt eller vad det. Nej. Men du kan ju ändå ha en ambition och då blir även de korta besluten alltid liksom lite riktade mot den stjärnan. Just det. Man har någonting att falla tillbaka på hela tiden och stämma. Ja, jag tror att liksom lite det här att ibland skadar det inte att man har en liten diskussion. Vad skulle jag, om jag fick lov att önska? Mm. Vad skulle jag vilja bli? Mm. Eller vad skulle jag vilja vara? Ja. Och då kanske det kan ge en liten ledstång att hålla sig i under resans gång. Mm. Ja, jag förstår det där liksom att det inte är det här att sätta sig ner och sifferplanera och så vidare och strategiska planer, men kanske ändå är lite hjälp, för då blir det också, oj då, vad behöver jag då göra för att komma dit? Mm. Och då kanske jag måste fixa det här, ja men då får jag väl fixa det. Mm. Men inte det är därför farligt att kalla det strategiska planer också. Bara det skrämmer ju bort hälften av gänget. Ja, just det. Eller planer också. Utan det är ju egentligen lite önskan. Ja. Om jag fick lov att önska, vad skulle jag vilja? Mm. Det är bra, tycker jag. Ja, bara ett sånt begrepp som strategi kan ju leda tankarna åt alla håll och kanter egentligen. Ja, exakt. Ja. Och det tycker jag liksom är... Det passar inte i småföretagarvärlden att tala dem i de termerna. Man måste vara mycket mer konkret. Ja, bra. Men då är det, ofta är det ska vara lite emotionellt ändå. Mm. Just det. Vad skulle jag, om jag fick lov att önska, vad skulle jag? Det kan ju vara ett sätt också när ni triggar dem. Mm. Vad önskar du? Vad skulle du vilja om du fick lov? Precis.